Om du, precis som jag, har standardinställningen att alla dina nya möten startas i ditt personliga mötesrum och så behöver du starta ett möte som inte ska startas i det personliga mötesrummet, då finns det egentligen två sätt att lösa det, ett enkelt och ett lite krångligare. Och jag föredrar det lite krångligare, jag ska förklara varför. Det enkla sättet är att du klickar ner på filen här och tar bort bocken från Use My Personal Meeting ID och testar och startar ett möte så. Och det bör funka, men då har du ju blivit av med den här bocken. Och jag vill ju väldigt gärna ha den för att 9 av 10 möten jag startar vill jag ha i det personliga. Därför väljer jag istället att starta ett schemalagt möte som jag ska starta nu precis. Och då gör jag så här att jag klickar på Schedule. Och sen skriver jag ett namn. Och jag vill ju starta det nu så jag ställer in en tid som är så nära nu som möjligt. Egentligen spelar det ingen större roll vad det står här sen. Och sen kollar jag noga så att det står här att jag vill generera ett automatiskt mötes-ID och inte mitt personliga. Och så klickar jag bara Save. Och om det här mötet ska vara precis just nu så klickar jag helt enkelt på Start för att starta det. Och ansluter. Och då behöver jag ju veta var jag befinner mig någonstans. För nu är jag ju inte i mitt personliga mötesrum. Så då klickar jag på den lilla gröna skölden här uppe. Och sen så hittar jag länken här. Och den länken kan jag kopiera och skicka ut till de som ska vara med. Jag tar och stänger mötet så ska jag visa en sak till. Om det är så att det här mötet ska vara om en liten stund så kanske jag bara vill ha adressen nu med en gång för att kunna skicka ut den. Och då kan jag klicka på de små prickarna här och välja att jag vill kopiera inbjudan. Och sen så kan jag skicka ut den.